När jag skrev I ljuset spricker alla spöket 2007 så hade jag ingen aning om att det egentligen är precis det handlar om. Att så länge vi inte är sanningsenliga och särskilt mot oss själv i första hand så kommer vi inte vara det mot andra heller. Men vi går ju ofta och bär på en massa onödiga lögner. Och så när man plötsligt vågar säga som det är, det kräver mod. Så när man vågar det, då är det precis som att då spricker de där spökena man som var så himla rädd för. Så idag är jag tacksam att ha den titeln på boken, I ljuset spricker alla spöken. Jag har också skrivit en hel del om hur mina egna spöken, först försökte jag lägga dem i skuggan och jag pratade om, nej man ska inte kasta sanningar på folk och, man, nej, och det fanns vita lögner och halvlögner och små lögner. Men en lögn är en lögn, en sanning är en sanning och sanningen gör oss fria. Och det tror jag allt fler människor börjar upptäcka. Och du slutar dricka, lilla vän. Var du så törstig? Var du så törstig? Ja, det är det vi är lite nu. Vi är lite törstiga till mans. Törstiga på att äntligen få bli fria varelser. Precis som du är. Alltså jag har ju alltid varit en hopplös optimist som en del har kallat mig. Och om jag skulle säga nej nu kommer mörkret ta oss och gud vet inte, det går inte för min del. Jag är här för att tända stjärnögon, för att belysa, för att upplysa. Först och främst mig själv och sen alla runt omkring mig. Så vad jag kan förstå det är att vi är i en brytningstid nu. Där alla kan välja att bli fria och lyfta mot högre höjder. Sen att det kanske finns några som inte vill eller som inte vågar. Eller vad vi nu vill använda för någonting. Det är upp till var och en. Men för den som väljer att ha modet och är sann och kärleksfull, vänlig och omtänksam så kan jag tänka mig att det kommer leda till en fantastisk framtid för oss allihop. Du dricker. Är du så törstig? Når du ner nu är hela huvudet nere i glaset snart. Den längtan jag har haft sedan jag började för över 35 år sedan och prata offentligt så här, det är att vi skulle ha en ny skola. En skola, en förskola och en skola ända upp i åldrarna som ser varje barn med de talanger vi kommer hit med så att de kan få utveckla dem vidare. För alla har någonting att ge andra. Och det är min längtan att vi ska ha en skola fylld av kreativitet, idéer, sång, musik, dans, glädje. För ur den så får man lust att lära sig hur mycket som helst. Om man stänger in en fågel i bur så kan den ju bara flyga i den lilla, lilla delen som den är. Därför är det viktigt att man släpper ut dem så de får flyga fria för det är där livsglädjen finns. Och ur livsglädjen föds precis de nya idéer och tankar vi behöver inför den tid som nu ska komma. För ingen vet riktigt säkert vad den nya tiden har att ge, den skapar vi nu. Kvantfysiken intresserar mig mycket, mycket mer än den där gamla fysiken som man hade i skolan. Kvantfysiken, att vi alla är en liten del av en helhet och att så som i det lilla, så i det stora gör det ju faktiskt möjligt för oss att skapa den världen vi själv vill ha. Det är ju det som är själva kvanten. Och nu gör vi nog ett kvanthopp. Jag vill inte säga nog. Jag är alldeles säker på att nu ska fjärilen
ut ur puppan och lyfta i full frihet i alla sina färger och få lov att verkligen flyga fri. Frihet är ett underbart ord, liksom tacksamhet, kärlek, sanning och omtanke.